Oh.
I
bättre att göra en bil någon annanstans. Ja, så alltså, det fanns plats tycker jag, men... Jag tänkte, mer, Björn? Jag tänkte liksom bara lägga den här på backen så alltså. Det lär väl inte bli mer, Björn? Ja, men nu förstår du vad jag menar, det fanns lite plats där. Thank you.
Thank you.